tur att jag var med och tacklade dig. Ja, exakt. Extra fart. Ja, du. Yes. Ja, där kommer du också. Jag nej! Nej! Åh, herregud, missade den. Ta den där. Nu då, kommer det bra studs. Nej, vad fan mycket! Jag vill göra målet. Gå där. Ja. Det var världens douchebag move, men det var inte meningen.